Så. Vi ställer brev och tar kort också. Mamma, kom! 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 M
Og så er jeg ferdig, han. Han tittade på mig. Come out. Thank you.
täcktes hela landskapet av inlandsis och en gigantisk sjö av smältvatten. När jordskorpan befriades från inlandsisen startade en landhöjning som under årtusenden skapat förutsättningar för ett rikt växt- och djurliv här i Östergötlands vackra kustland. Välkommen ombord på äventyret Safari. Här är du gäst i de vilda djurens vardag, i deras miljö. Vi ska ha en stor landlevande rovdjur alldeles utmärkt. Brunbjörnen är en allätare som kan jaga både ren och älg. Nu går jag tillbaka. Nästa gång ska jag gå en gång till. Mm.